Hallå och välkommen till ett nytt avsnitt av Hedlund spelar. Det är jag som är Christian Hedlund. Hoppas du har en fantastisk dag och att du inte... Kanske att du inte hoppar över och gör någonting viktigare. Alltså någonting som är jätteviktigt bara för att se det här dravlet. Eller? Eller är det så att jag får dig att glömma att du borde göra någonting viktigare? Hur som, välkommen. Du, var inte lite för länge sedan vi spelade Dirt? Jag tycker det. Det är dags för Dirt. Dirt Rally 2.0. Force feedback changes. Ja, det rör inte mig eftersom jag kör med handkontroll. Jag undrar om jag ska köra lite karriärsläge. För att jag har nämligen börjat om. Och så upptäckte jag ju i en tidigare video att Citroën-bilen, den som jag köpte, går att använda karriärsläge. Så slipper jag de här historiska bilarna, vilket jag tyckte var jätteskönt. Så jag har dragit mig iväg till Spanien. Jag har uppgraderat bilen en del. Jag har inga reparationer att göra vad jag förstår. Engine kan jag inte uppgradera. En upgrades här då. Skulle kunna köpa en med fjädring och så här. Jag vet inte om det är riktigt värt det. Kanske. Hur man gör det? Vad ska jag annars lägga pengarna på? Så, fjädring. Perfekt. Kan jag få åka till Spanien? Ribadeyes. Jag vet inte ens om du uttalar så. Camino a... Centenera. Camino e Centenera. Ribadeyes, Spain. Jag har säkert förolämpat hur många som helst. Men grejen är den. Asfalten har jag inte kört mycket på i Dirt. Så det här blir, det blir totalt lite lugnt. Men ändå försöka få en bra tid. Och är du ute efter att titta på någon på YouTube som spelar Dirt och är bra, så då har du kommit fel. Men den är vacker kartan, men den är annorlunda. Den är annorlunda att hantera den här kartan, så är det. Och bilen är i fint skick. Tires, vad säger den här då? Oj. Soft wet. Okej, okay, nej. Spare tires. Jag har ett spare tire. Ja, medium, vi kör på det som den har rekommenderat. Med tanke på repair. Vi kan prova en shakedown bara så att jag får shaka på den här. Känna. Surface degradation. Inte alls att jag... Okej. Okay. Mm. 5, 4, 3, 2, 1, go. 70, flat crest. 80, 6 right. 30. 6 left long, tightens into 6 right long of a crest. 50, 6 left long, upwards of a crest. 50, flat middle of a long crest. 100, 6 right, 100, 5 left long of a crest. 100, 4 right, extra long, opens. 100, slow keep middle of a crest into 3 left tightens. 50, 6 left, 150, to stop, well done. Alltså shit, det är väldigt annorlunda. Jag är hela tiden, jag märker hur jag i fingrarna på något sätt och i kroppen förbereder mig på bakvagnen ska dra iväg eller göra en Scandinavian flick, att jag liksom försöker förbereda mig på det. Och sen så slår det mig att det behövs inte, eller jag kan inte. Reparera, vad vill du att jag... Bodywork, no fix. Vi tar en fix. Så. Ja, vi kör rallyt. Det får bli vad det blir. Jag är inte bra på asfalt. Eller så rättare sagt, jag har inte kört på asfalt. Så att... jag startar som nummer 60. Ja, vi får se. Starts 70, flat crest, 80, 6 right, good luck. Det är som vanligt, våga bromsa. 5, 4, 3, 2, 1, go. 70, flat crest, 80, 6 right, 30, 6 left long, tightens. Into 6 right long of a crest. 50, 6 left long, upwards of a crest. 50, flat middle of a long crest. 100, 6 right, 100, 5 left long of a crest. 100, 4 right, extra long, opens. 100,
is slow, keep middle of a crest into three left tightens. 50, 6 left, 150, 4 right long of a crest, 50, 4 left, 50, 5 right long, opens 30, early 5 left, 100, 6 right, 100, 6 right long of a crest, 120, 6 left long, opens of a crest, 50, 5 left long. 120, 6 left long, tightens, 30, 5 right, extra long tightens, 30, 4 left, keep left over 150, cut, 5 right, keep right over 150, 5 left long, opens over crest, into 4 right long, over crest. Into 4 left long of a crest, slow 30, turn 2 right. 30, 4 right, keep left over 30, 3 right tightens, into 4 left, into 5 right, into 3 left, into 5 right, into 3 left tightens. 30, 6 right, opens of a long crest, 30, 4 right long. 30, 5 left long, into caution, 3 right tightens, into 5 right, into 4 left long, to keep right of a crest, 5 left, into 6 right, into 2 left tightens, into 4 right long, tightens 2, oh, det var tight. Long, opens, det sa han också. Keep right of a 50, 2 left long tightens, opens, into 6 right, into 3 left long, 3 right tighten, into 4 left, 50, 2 right long, tightens of a crest, into 2 left tightens. Oj, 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 verkligen, dåligt, dåligt, dåligt. Right long, opens, 30. Måste ta det lite lugnare. 3 right, 2 left, extra long, opens, 50. Keep right, into 3 left, into 2 right, into 2 left tightens, into 1 right long, opens, 50, keep right, into 5 left, into 4 right, keep left over 60, 4 right, very long, opens 30, 5 right over crest, 3 left long. Into 5 right, into 3 left long, tightens 2, into 6 right, extra, extra long, tightens 4 long, into 6 left, into 4 right, 50 over crest, 3 left tightens, into 4 right, 100, 2 left, extra long, opens and tightens, into 4 right long, into 2 left, keep right over 20, 6 left, into 5 right long, tightens, opens long, 80, 5 left, extra long, into 4 right, into 2 left tightens, into caution, 2 right tightens, 2 left, keep left over 100, over crest, 6 right long, 150, 5 right cut, into 6 left, into 5 right long, 120, 6 right. Oh, det höll på att gå illa. 4 left tightens, into 6 right long, opens 60. 4 left long, big cut, into 4 right long, opens 30, 4 right narrow, into 4 left, 5 right big cut, into 4 left long, 50, 2 right long, 60, caution don't cut, 2 left long, into 2 right, oh, jäklar! Long, 30,
Jag klarar det. Nej. Into two, right. Jag förlorade 9 sekunder, men jag har låg så långt för. Shit. Ett misstag där. 30. Så nära mål. 16 sekunder före i alla fall. Så att det var värt att plocka upp bilen ur diket där. Men nej, shit vad irriterande. We might have won that stage. Ja. Du, det är inte lätt. Jag kan säga det. Jag har kört alldeles för lite på asfalt. Ja, det är fortfarande en väldigt bra tid i jämförelse. Men nu, det beror ju också på hur jag har, vad jag har för svårighetsgrad på spelet. Okej, okay, nej men... Ja. Svårt. Nu är det en kort sträcka här. Descenso por... Carretera. Descenso por carretera. Ribadeo es Spain. España. Så, förolämpat lite mer människor, förlåt. Nej, asfalten är väldigt, väldigt, väldigt annorlunda. Och det senaste jag spelade var ju min favorit då, New England och sen Sverige med snön. Så att det, rally handlar ju verkligen om att kunna behärska så mycket olika saker. Och ingen service här. Oh. Tur att bilen höll då. Och blött dessutom. Bra. 5, 4, 3, 2, 1, go. Oj. 6 left 30. 3 right opens, 6 long. It's a one left long. Oj, vad halt det var. Tjenare. It's a 3 right tightens. Jag är ledsen, men det där, vi kan inte starta så. 5, 4, 3, 2, 1, go. 56 left 30. 3 right opens, 6 long, into 1 left long. Alltså, okej. Okay. Håll mycket lägre hastighet än vad du tror, Hedlund. 3 right tightens. 50. 2 left long. Ah. Okej, nej, okej. 50. 4 right long. Det var, oh ja. Into big cut, 5 left. Into 5 right long, opens of a crest, into 5 left, extra long, into big cut, 5 right, 60, 6 left, opens 30. Jag är ledsen, jag måste... Okej, okay, lugna ner sig. Det är helt annorlunda. 5, 4, 3, 2, 1, go. 56 left 30. 3 right opens, 6 long, into 1 left long. 3 right tightens. Nej, jag hinner, du vet, den stannar inte. Den bara släpper. 50. 2 left. Och jag har inga regndäck på, nej. 50. Det är det. Det är det. Jag har inga regndäck på. Jag har mediumdäck. Eller hur? 5, 4, 3, 2, 1, go. Okej, då må jag hantera det därifrån då. Eller utifrån de förutsättningarna. 6 long, into 1 left long. 3 right tightens. 50. 2 left long. Alltså det är det. Bilen, det greppar ingenting alltså. 50. 4 right long. Into big cut, 5 left. Into 5 right long. Opens of a crest, into 5 left. Extra long. Into big cut, 5 right. 60. 6 left. Opens 30. 6 left. Into 5 right tightens. 50. 6 left, 150. 5 left, extra long, into 6 right, into cut, 5 left long, opens, 100, 6 left, 50, 6 left of a crest, slow 50, 2 right, into 2 left long, oh. Into 3 right, 4 left,
Ja, jag kommer hamna efter på den här sträckan, men sånt är, så är det aldrig. Six left long, tightens 4. Into 6 right. Keep left over 30, oh! Right tightens. Into ball left long. Jag gör mitt bästa verkligen. Med de här förutsättningarna. Okej, okay, nudda inte handbromsen. 100. Det är svårt alltså. Och du vet, när jag svänger och kommer i för hög hastighet, det finns ingen grepp. Ingen grepp alls. Och ändå så får jag bra tid. Ah. Försöka hålla, komma i en bil som är hel. Into 2 right long. Into 6 left. Into 3 right long. Opens. Into 6 left. Extra, extra long. Tightens 4. Keep right over 50. 3 left tightens. Into 4 right. 30. 1 left long. Tightens. Into one right. Into one right over finish. Into two left. Into shit. Three right to stop. Ändå så fick jag bästa tiden. Men det var fasen inte. Alltså, det är svårt att beskriva. Men just det här att när du kommer mot en kurva och börjar vrida ratten och däcken inte fäster, utan jag bara glider vidare rakt fram. Oj, jag kommer inte. You just did the fastest time in that stage. Det är complete mystery. Ja, det där var, det var märkligt alltså. Det var en rolig upplevelse, kan jag säga. Och det är ju väldigt vackert, men nej, det var konstig upplevelse. Spännande upplevelse, konstig, spännande. Som en blandning. Vi tar en till. 7 kilometer. Jag hoppas vädret är bättre, ska jag säga. Distans. Elevation, får se nu. Vädret, är det kväll? Okej, okay. Väder. Molnigt, bra. Då är det förmodligen inte blött. Men kanske att vi har ett servicestopp emellan. Så jag får peta lite på bilen. Kom igen. Ge mig ett servicestopp. Yes. Ser. Mycket på motorn och sen bodywork, ja, men och där, gearbox, shit, den fick jobba. Confirm repairs, det får kosta, yes. Så, gött. Och medium. Ska byta? Tire set changes remaining, there's a mix of both dry and wet conditions until the next service area, which may influence. There's a mix of both. Det där skulle jag ha tittat på. Och de där är nya. Och det är de jag har använda. Men nu är det molnigt. Men betyder det att det är blött? Det framgår inte riktigt här. Och se om det står här och där. Weather 0% fuktighet står det. Där, då byter vi däck till nya medium. Until the next service area. Åh, jag behöver nya däck i alla fall. Men fast. Hård av den här. Det känns ju idiotiskt att åka ut med de här om det inte är blött ännu. Hur gör man? Men jag måste ju använda dem. De här är ju slitna. Så jag måste ju ha dem i så fall. Nu har jag inget däckbyte kvar. Ja, jag gör så. Jag byter. Det får gå som det går. Är det blött? Är bilen blöt? Bilen är blöt, eller hur? Det är blött. Jag tar wet. Det här kommer gå åt helskotta, men så får det vara. Bytte jag nu? Det gjorde jag.
Det är blött, bra. Start 6 right 100, 3 left 150. Good luck. 5, 4, 3, 2, 1, go. 6 right 100. Oj, mycket bättre fäste. 3 left 150. 2 left, extra long, tightens. Into 3 right, don't cut. Opens over crest. Into 5 right long, opens 30, 2 right long. Into 3 left, 30. Så snabbt kom det. Men du ser, jag kunde i alla fall bromsa. Don't cut, 1 right. Opens over crest. Into 2 right. Don't cut, 2 left long. Opens and tightens. Into 5 right of a crest, extra long, caution, tightens 2, long. Into 6 right, into 2 left long. Opens of a crest, 6 right, into cut 5 left, opens 150. 2 right, opens 4, extra, extra long, 50. Four left, tightens, 3 over bridge. 30. Four left long. Åh, jävlar! Det var jag inte alls beredd på. Att det gled så pass mycket ändå. Narrow 4 right, into short 6 left. 40. Four right, open 6. And crest into 2 left, don't cut. Into 5 right long, 3 left long, tightens 2, open 6 long of a crest, into 1 right long, opens 30, small cut, 3 left long, into 3 right long of a crest, into 4 left, into 4 right, into 4 left long, into 5 right, into cut 3 left long, into 5 right of a crest, into cut 5 left, into 6 right, opens 50, 3 right, cut 5 left, into 6 right of a crest, into 4 left long, small cut, 50, 3 right long, opens into cut 4 left, right, into 3 left, tighten a small cut. Into keep right over 50, 4 right, 100. 5 left, cut late, extra long, 30. Ooh, jag fastnar med bakdäcket. Cut 6 left, 50. Hörde du det? 6 right long, cut 6 left, into 6 right. Cut 4 left, into 6 right, cut 6 left, 5 right, into 5 left of a crest, into 6 right long, 30, 4 left big cut, into sudden 3 right, into 4 left, 30, 2 right tightens, into 2 left, extra long, opens 120, crest into 3 right long, tightens, into cut 5 left, into 3 right, extra long of a crest, 50, 3 left long, into 5 right, into 4 left long, 80. Oh. Small cut, 6 left, into 3 right, extra long, tightens, 30. 6 left, extra long, tightens, 4, 30. 5 right long, caution, 30, 1 right. Don't cut, jävlar, det är så mycket bättre fäste på asfalten som hairpin right. 50 over finish.
100 to stop. Inte vackert, men jag kommer i mål i alla fall. Helt okej tid. Du, det där. That should be enough for a stage win. Ja, men alltså... Ja, men nej, men uber. Tjenare. Men nu har jag slitna, blöta däck. Så att... Ja, men kolla alltså. Nej, det är svårt. Det är svårt. Det är svårt. Och speciellt, som sagt, det handlar om träning. Jag måste träna, men... Det är en utmaning att köra på blöt asfalt. Och speciellt när man kör så mycket på grus och snö som jag gör. Så... Nej, ena det här spelet, alltså. Det här spelet. Nu är det en 7 kilometer. Jag har kvar mina blöta däck. Det är natt. Underlaget är... klart, jag gissar, eller vädret är klart, så jag gissar att det har torkat upp och jag har slitna regndäck på bilen. Det är en utmaning som heter duga, och det här har verkligen inte varit det snyggaste jag gjort på YouTube i form av racing, men det duger. Start 60, turn hairpin left. Inte mycket lampor. 50, two right long tightens, good luck. Good luck, I may need it, yes. 5, 4, 3, 2, 1, go. 60, turn unseen, happy left. 50. 2 right long, tightens. Into 2 left, opens 50. Okej, de är slitna, 30, de här däcken, kan jag säga. 3 right. 50. Keep right into 2 left long, tightens late. 30. 5 right. 60, 4 right long, over dip, tightens 3 over crest, into 5 left over crest, into 4 right, extra long, 30, 4 left long, into cut, 4 right, into 3 left long, opens over crest, 70, 5 right long, tightens 3 long. Vad är vägen där? Vi är okej, tror jag. 5 right into 5 left over crest long, tightens into cut 4 right. Into 4 left long over crest. Into cut 5 right. 4 left. 5 right cut into 5 left into 4 right. Into 6 left, 6 right, into 5 left long, into cut, 6 right, into 5 left over crest. Oj, oj, det där blev lite för het på gröten. Man får så skönt flöde, så vill jag bara följa det. Slow 6 left over crest into small cut 3 right. 4 left, cut 4 right, and 3 left long. 30, cut 4 right of a dip, opens of a crest, into 6 left, and small cut 4 right. 3 left long, opens, 6 left, into 5 right, opens into 3 left tightens. Into 3 right tightens. Oh, jag glömmer ju bort att däcken inte är gjorda för det här. Right long, opens of a crest into sudden fall left. Into 5 right. Jag vill inte åka över kanten. Into caution 2 left long. 30. 2 right long. 30. 2 left long tightens. 30. 4 right extra long. Tightens 3 long tightens. Into 5 left long tightens. Into 3 right tightens, into 5 left long tightens, opens 6 long, 4 right,
into three left tightens, 80. Oh, yeah. Slow for left into four right, opens over bridge, tightens three, and six right, 50. Shit. Five left, extra long, tightens four, 100. Keep left, into big cut, five right of a crest, into caution, keep left of a crest, three right tightens, 30. Four left long, tightens two, opens, into six left, very long, opens of a crest, into two right long, opens, tightens, one right. Into two left, to crest, one left, over finish. Into four right long. Oh, godkänt. Definitivt godkänt. Med de däcken. I think we've done it. Let's check the times. Jag tror också vi gjorde det. Grejen är den, så här. Det här måste jag säga. Det som du missar när du kör singulära race. Det är fantastiskt att kunna sämsta hårnålen någonsin. När du kör singulära race med fullkittade bilar och inget slitage på vägen och sådär, så är det fantastiskt roligt. Men du missar en av aspekterna i rally, och det är den här strategiska biten med däckbyte och skador, att du inte kan bara starta om och få en bättre tid. Och jag känner att det ger väldigt mycket tillför till spelet, och det var väl därför jag ville köra lite event kampanj och också för att tjäna pengar till att kunna köpa bilar och så. Det tillför någonting som jag kanske inte experimenterade så mycket med tyvärr i Dirt Rally ettan, men nu, ja, jag gillar det. Jag gillar det. Nöd och näppe. Jag fick lite pengar i alla fall. Kanske levla upp någonting? Ja, inte hela vägen. Men vad är nästa då? Oh, nästa är i Nya Zeeland. Den gillar vi. Eller är det där Australien? Nej, det där är Nya Zeeland, eller hur? Och sen är det... Oh, arg. Oh. Hardcore damage off. Varför? Varför är det hardcore damage off? Det ska vi ha på egentligen. Nästa gång. Men du, det var lite dirt. Tack så mycket för att du kollade. Tack så mycket för att jag fick slösa med din tid. Och fick dig att titta på det här när du kunde göra mycket viktigare och bättre. Men jag är glad att du slösar tid med mig. Och vill du fortsätta med det så finns möjligheten. Det finns annat att titta på. Men jag tycker ju om att ha följare som kan tänka själva. Där jag slipper säga, jag ska göra det så här och så gör det så här. Vill du så följ. Tack så mycket för att du kollade. Ha en fortsatt grym dag. Adieu.